Nej, inte med Pernilla. Du får stå i ett eget hörn. Irene kan hålla sig lite på rulle för det du sen då. Är det bra tempo, Isabel? Det är lätt inte handbromsen in bara. Liksom. Det är bara att låta det vara liksom. Ja. Bara använd överkroppen. Handen upp ihop bara. Ja, ja. Rätt galopp också. Titta på räcket. Fattar ni bara. Ja, var tvungen att byta till korsgalopp. Ja. Ja, byte! Titta på axeln, men. Jaha då. Så är jag. Oh my god, ja. Så ja. Rätt galopp igen. Kolla, nu börjar det hända grejer. Bara lätt i handen upp i svängarna. Kolla, rätt galopp igen. Titta på axeln. Bara lätt i handen nu vänder. Bra, jättefint Isabel. Höger. Det är ganska kul när man får andra ryttare på olika hästar.